är skillnaden mellan verksamhetsberättelse och årsredovisning? Jo, din verksamhetsberättelse, det är en rapport, en skriftlig rapport, alltså i ord, som beskriver hur föreningen har varit uppbyggd och vilken verksamhet föreningen har haft under ett verksamhetsår. Medan årsredovisningen eller årsbokslutet är ju den föreningens sammanställning i siffror, alltså föreningens räkenskaper och förvaltning under ett räkenskapsår. Och båda de här två dokumenten ska finnas med på föreningens årsmöte och årsmötet ska besluta om dem.